Starten har gått i Altamira löpning. Nummer 2 Lady Fabiola är i tät före favoriten 1 Miss Wintown utifrån 5 Jojo. Sedan har vi 3 Canadian Kylie och 4 I Got Company. 2 Lady Fabiola före favoriten 1 Miss Wintown utifrån 5 Jojo. Där bakom 3 Canadian Kylie och nummer 4 I Got Company. Nummer 2, Lady Fabiola, någon längd före favoriten nummer 1 Miss Wintown, som 3 5 Jojo. Sedan har vi nummer 3 Canadian Kylie, avslutar ju 4 I Got Company. Hästarna ut på långsidan med nummer 2 Lady Fabiola i ledning, har någon längd till favoriten 1 Miss Wintown, utvändigt är 5 Jojo. Sedan nummer 3 Canadian Kylie vid rail, avslutar ju nummer 4 I Got Company. Oförändrat då 2 Lady Fabiola före 1 Miss Wintown. Fram invändigt är 3 Canadian Kylie. Sedan är det 4 I Got Company. Avslutar ju 5 Jojo. In i svängen då med 2 Lady Fabiola i ledning. Utvändigt finns favoriten 1 Miss Wintown. Där bakom vid rail 3 Canadian Kylie. Fjärde häst nummer 4 I Got Company. Då kommer 1 Miss Wintown upp utvändigt om 2 Lady Fabiola. Där bakom 3 Canadian Kylie, 4 I Got Company. In på upploppet har favoriten nummer 1 Miss Wintown tagit över ledningen. Nummer 1 Miss Wintown har en klar ledning nu. Sedan fram som andra häst nummer 3 Canadian Kylie. Men det blir en överlägsen seger här för nummer 1 Miss Wintown.